En moderat riksdagsledamot anklagas nu för olämpligt sexuellt beteende. Det här enligt uppgifter till Aftonbladet. Flera yngre kvinnor ska upprepade gånger ha kontaktats av riksdagsledamoten på nätet. Och den här frågan hanteras nu av partiledningen. Den utpekade riksdagsledamoten han nickar själv till anklagelserna. Olof Svensson, vår reporter, vad är det som har hänt? Ja, det är ungefär det som du läste upp nu. Vi har ju nåtts av uppgifter då om att den här riksdagsledamöten har haft en olämplig kontakt med flera yngre kvinnor på nätet. Jag talade nyss med Moderaternas partisekreterare Gunnar Strömmer och han bekräftar uppgifterna att partiet har nåtts av liknande uppgifter då och att man nu har inlett en utredning. Vi kan ta och lyssna på hur det lät när du pratade med Gunnar Strömmer. Vi har fått del av uppgifter precis bara nyligen och nu ska vi reda ut vad som har hänt. Och det är egentligen inte så konstigt därför att jag kan inte värdera de här uppgifterna heller. Utan när vi får den här typen av uppgifter då tar vi det alltid på stort allvar. Och så gör vi vad vi kan för att reda ut vad som har hänt. Har du haft kontakt med riksdagsledamöten? Nej, det har jag faktiskt inte haft. Olof, sa de någonting om hur de kommer att hantera det här inom partiet? Nej, jag frågade just det. De säger att de har en intern process för den här typen, när de får den här typen av uppgifter då. Och de sa också att de hanterar det allvarligt. Men Gunnar Strömmen var ju väldigt, väldigt fåordig om hur man tänker hantera det här framöver. Om man tänker ta kontakt med riksdagsledamoten och ja, om man har tagit kontakt med de här kvinnorna och så vidare. Och riksdagsledamoten nekar ju själv till det här. Vad har riksdagsledamoten själv sagt om det som har hänt? Jag och min kollega arbetade med det här igår och då fick vi kontakt med honom och då sa han att det här är ingenting som han någonsin har hört någonting om. Sen ville han inte gå in närmare på någonting gällande detta. Tusen tack för det, Olof Svensson, vår reporter alltså. Och den moderata riksdagsledamoten ska enligt uppgifter till Aftonbladet ha kontaktat flera yngre kvinnor på sociala medier på ett olämpligt och sexuellt sätt. Och det ska handla om upprepade kontakter med yngre kvinnor där kontakten i flera fall ska inlätts när personen i fråga var under 18 år. Ärendet ska nu hanteras internt i Moderaterna och den utpekade riksdagsledamoten förnekar de här anklagelserna. Med oss nu har vi Lena Melin, vår inrikespolitiska kommentator. Lena, vad säger du om det här? Ja, än så länge är det ju lite löst i kanterna. Vi vet ju inte ens hur Moderaternas partiledning har fått del av de här uppgifterna. Om det är de här kvinnorna som har kontaktat dem direkt eller om det är andras uppgifter. Och de har ju inte sagt, Moderaterna har ju inte sagt hur man ska hantera det här. Men vad tror du, hur brukar det gå till? Nej, det Gunnar Strömmen, partisekreteraren, sa var ju att de har en intern process och jag menar den kan väl inte se exakt likadan ut ständigt och jämt utan det är väl det att man får försöka. Moderaterna måste ju gå till botten med de här uppgifterna och reda ut är det sant eller inte och därefter får de ju bestämma vad de ska göra. Men kan det bli så att personen stängs av under tiden man hanterar det här? En riksdagsledamot är alltid personval, den bestämmer själv. Den sitter på ett eget mandat. Den bestämmer själv om den utnyttjar sin riksdagsplats. Och det måste man om man inte är sjukskriven under en längre tid. Så det tror jag inte är aktuellt. Däremot så kan ju partiledningen försöka övertala en person att inte uttala sig offentligt eller söka offentlighetens ljus under en stund. Mm. Och det är en riksdagsledamot som utpekas, som också nekar till de här anklagelserna. Vad innebär det för Moderaterna som parti att det är just en riksdagsledamot som anklagas? Ja, på det här otroligt tidiga stadiet tror jag inte det betyder ett skvätt. Det är ju ingen som vet om någonting har hänt. Hur allvarlig är då den här typen av anklagelser? Han nekar ju själv som sagt. Men det är klart att det är, den här typen av anklagelser är ju allvarliga och främst för den person
som är föremål för dem, men också för den organisation som han tillhör, såklart. Och det är, jag tycker det är en naturlig och bra inställning att Moderaterna säger att de ska gå till botten med de här uppgifterna. För att det måste de göra, annars så missköter de helt enkelt sin uppgift inom den svenska demokratin. Tusen tack för det, Lena Melin, Aftonbladets inrikespolitiska kommentator. Och vi fortsätter givetvis att hålla er uppdaterade om det här, men också mycket annat på aftonbladet.se. Tack så länge.